Ja, det här är Kenneth Nordberg heter jag är samhällsvetare. Jag jobbar vid regionalvetenskap vid Åbo Akademi i Vasa och jobbar, som Mari berättade om, för det här Kliva-projektet och den här, som vi kallar det, ekosystemtjänstaktiviteten, där en målsättning är att försöka ta fram en modell för en kommunikationsmodell för där det här ekosystemtjänstbegreppet används i miljöförvaltning och annan typ av förvaltning. Det är lite där den här presentationen ska sluta, att hur ska vi komma fram till en sån här modell? Ja, rubriken här är då ekosystemtjänster, hållbarhet och landsbygden. Jag ska inte uppehålla mig vid det här hållbarhetsbegreppet, utan mera det här ekosystemtjänster och landsbygden, och fundera att hur hänger det här ihop, och hur blir landsbygden hållbar? Och det här, vi ska se nu. Jag är lite ovan med det här Teams-presentationen. Jag har två utgångspunkter för den här presentationen. Det första är den här klimatkrisen som vi alla är medvetna om, och att vilja påstå att landsbygdsområden på många sätt är skådeplatsen för de förändringar som kommer att behövas. Men det menar jag att landsbygden är den plats där fortsättningsvis maten ska produceras. Det här energiframställningen har kommit till som en stor ny faktor här. Och också så här annan råvaruproduktion, det är på landsbygden det sker och kommer att fortsätta att ske. Och när man pratar om det här koldioxidlagring och koldioxidsänkor, det finns ju på landsbygden. Så det är på många sätt landsbygden i centrum för de här klimatåtgärderna som ska genomföras. Därför tycker jag det är intressant att ta upp landsbygden i det här sammanhanget. Och jag tycker också att landsbygden och landsbygdsfrågorna ofta har fått en lite för liten roll i den här klimatdiskussionen. Den andra utgångspunkten är det här: hur ska vi nå det här klimatmålen och samtidigt fortsätta att ha ett hållbart samhälle, då kanske framför allt ur socialt och ekonomiskt hänseende. Det här är inte en fråga jag ska svara på nu, utan det får ligga som så här i bakgrunden på det här jag presenterar. Ja, men om vi börjar riktigt från början att definiera det här: vad är en ekosystemtjänst? Det här är ett begrepp som används mycket allmänt nu, vill jag säga, och det här förståelsen varierar också. Jag tycker mig märka att vissa använder det på ett sätt och vissa på ett annat, men jag ska försöka gå till den här ursprungsdefinitionen nu, att varifrån kommer det här begreppet och varför använder man det? Den här enkla definitionen är ju att det här som är citatet här, att ekosystemtjänst är alla produkter och tjänster som naturens ekosystem ger människan och som bidrar till välfärd och livskvalitet. Och det här typiska exemplet man brukar lyfta fram är bins pollinering. Det är en tjänst som människan drar nytta av, som man helt gratis en nytta, och som behövs för det här nyttor som människan behöver för överlevnaden och välfärden. Och det här ekosystemtjänstbegreppet, det togs ju fram på FN-nivå. Jag tror det var Kofi Annan faktiskt som startade här i slutet på 90-talet. Och man såg det här behovet av att hitta ett begrepp som länkar ihop naturen, de biologiska processerna, ekosystemen med människan och samhället, hur det används. Så en stor grupp av experter tog det här som sin uppgift, eller fick det som uppgift av FN.
och man jobbade då i flera år. 2005 kom den här slutrapporten ut som presenterade det här begreppet. Och då kom man fram till att vi har fyra typer av ekosystemtjänster. Försörjande, reglerande, kulturella och stödjande. Och det här, det som är det som vi direkt använder, som människor har nytta av, det är det försörjande och det kulturella. Det försörjande är då maten vi äter, dricksvatten, virke från skogen, bioenergi, fisk som man äter och så vidare. Och det kulturella är då det här som man inte kan ta på, som friluftsliv, hälsa och inspiration, naturarv och turism. Naturarv är någonting jag ska komma tillbaka till också senare. De här två andra är då de som stödjer och reglerar det här båda. Det reglerande är med sånt som man ser mer, alltså det där pollineringen kommer in. Rent luft och vatten, klimatreglering. Stödjande är det här som i stor utsträckning är osynliga, men som behövs för att det här andra ska fungera. Fotosyntesen, bildning av jordmån, biokemiska kretslopp. Och när det här togs fram, det var många biologer involverade här, och de hade en tendens, eller de började, ska vi säga, från de här tre: försörjande, reglerande och stödjande. Sen när man hade det färdigt så kom man på att vi har ju en hel massa annat också. En massa andra nyttor som naturen producerar, som samhället behöver. Och det lades över i det här kulturella. Och det här lever vi med ännu, att det finns bättre struktur och bättre system för att hantera det här försörjande, reglerande och stödjande, medan det här kulturella lämna efter. Det har varit ett problem som jag ska komma tillbaka till sen. Ytterligare för att definiera det här ekosystemtjänster. En ekosystemtjänst existerar endast om en människa värdesätter den. Det är som det här utgångspunkten, det grundläggande, och det betyder att man kan inte bort människan ur ekvationen helt enkelt. Det är ingen ekosystemtjänst om det inte finns någon människa med. Och det var ju ett sätt att man tog den här definitionen, var ju ett sätt att säkerställa att människan ska inte tas bort här, att samhället ska inte tas bort här. Så det var precis den bristen man ville möta, att ekosystemtjänsten och naturen har som behandlats som en enhet och samhället som en annan, vilket har gjort att det har inte funnits som verktyg för att hantera det här tillsammans och hur det samspelar. Och det här har också fått mycket kritik, för det betyder samtidigt att naturen har inget värde, ges inget värde i sig själv, utan det ges bara värde när en människa drar nytta av det. Men samtidigt det här åtskillnaden mellan det biologiska och det samhälleliga, sociala, så har varit ett så stort problem som man såg det här behovet, att i alla fall av att göra den här starka gränsdragningen. Huvudpoängen med det här begreppet, som jag ser det, så är att det för det första att det ger en möjlighet att demonstrera ekosystemets nyttor för människan. Det vill säga att man kan göra en förteckning av vad de här nyttorna ger ekosystemet. Den andra fördelen är det här att det också ger möjlighet att på ett beskrivande sätt spåra vad som krävs av naturen för att den här efterfrågade nyttan ska produceras, som till exempel de här blåbären här i handen, att vad behövs för att det här ska kunna växa och för att man ska kunna plocka det. Då kan man spåra det då vidare till det här reglerande eller stödjande. Eller också till kulturella tjänster kan det här hänga samman med.
Här är några exempel på mindre synliga ekosystemtjänster. Då kommer vi mycket in på det här kulturella förstås. Att man säger att fem minuters skogspromenad sänker puls och blodtryck. Det är det här välmående nyttan av att vistas i naturen som ju tycks bli ett allt större forskningsfält också. En annan sak är det här att man har sett att barn på förskolor med gröna utegårdar får bättre motorik och bättre koncentrationsförmåga och färre sjukdagar. Det är en väldigt stor och viktig nytta av naturen som man kanske inte tänker på när man det här vistas. Det sägs också att asfalterade ytor med träd så avger 60% mindre regnvatten. Så de här enstaka träden så gör stor skillnad. Det här ekosystemtjänstbegreppet har ju funnits ett bra tag. Som sagt så 2005 så presenterades det här av FN och sedan dess har det ju gått vidare. EU har ju till exempel tagit på sig att använda det här och förordar att det används. Och det hade det gjort redan i säkert 10 år. Och det här, och också i Finland och Sverige så är det ju ett begrepp som staten säger att ska användas. Och den här spridningen så går kanske lite trögt, men meningen är att det ska användas. Och här kommer vi då in på det här problemet som är mycket relaterat till de här kulturella tjänsterna. Lite hade låg i bakgrunden i början. Och att det här ekonomiska forskare fick en viktig roll tidigt när det här började utvecklas. Man tog då fram modeller för att räkna och göra ekonomiska beräkningar på det här. Värdena av de här ekosystemtjänsterna. Med målsättningen då att kunna väga det här mot varandra. Man gjorde såna här uträkningar som den här figuren visar. Att man hade ett värde, ett sånt här direkt värde och ett indirekt värde. Och man kunde då jämföra att om vi drar ner på den här ekosystemtjänsten och den här får en större nytta, vad betyder det för det ekonomiska då? Och den här tänkesättet och metoderna har fått mycket stark kritik som jag också håller med om. För det är ett mycket enkelt förfarande där det är mycket som lämnar som obeaktat. Och det är det jag ska komma in på nu, det här problemet det här med ekosystemtjänstbegreppet. Ursäkta. Och det är just det här att hur ska man få en komplett bild av det hela? Hur ska man få en komplett bild av tjänster som samhället värderar? Att alla tjänster som värderas faktiskt beaktas. Hur ska de här olika tjänsterna värderas gentemot varandra? Går det faktiskt att göra ekonomiska beräkningar på det? Kan personer, de som uppskattar de här tjänsterna, kan de säga att vilken är viktigare ens? Och de här tjänsterna hänger också samman med varandra. Hur ska man beakta det? Och hur hänger det samman då sen med ekosystemets funktioner? Det är en mycket stor och komplex helhet det här. Och det är också så att en tjänst sällan är ensam. Jag tror mer eller mindre alla de här försörjande tjänsterna som matrelaterat till exempel också är kulturella tjänster samtidigt. Som en fisk som man fiskar upp för som fritidsfiske, det är ju inte bara för maten man gör det, utan det är för den här aktiviteten, den här handlingen. Och det är då en kulturell tjänst. Och de här kulturella tjänsterna är också svårgripbara. Det här en kanadensisk forskare har skrivit det här. Att det finns överallt och ingenstans. Att kulturella tjänsterna så,
så ser man överallt och det finns överallt, men samtidigt så kan man inte säga att den finns på den här geografiska platsen och inte på den här. Det är väldigt flytande. Hur ska man då hantera det här om man börjar till exempel arbeta med kartor och placera ut att de här ekosystemtjänsterna finns här och de här här. Det är väldigt svårt att göra det med kulturella tjänster. Och det är också komplexa, det involverar enskilda arter, habitat, hela ekosystem, kulturella landskap. Det är mycket svårt att göra gränsdragningar mellan sådana saker. Och resultatet att det är så svårt att hantera har också lätt blivit det att det helt enkelt negligeras. Att det inte kommer med i beräkningarna. Och speciellt när man gör de här ekonomiska beräkningarna så är det enklare att räkna ut att vad är det här värdet av fisken eller vad är värdet av träet. Men det här kulturella får man inget värde på, då lämnar de lätt bort helt och hållet. Och samtidigt så har ju forskningen visat också att det är högt värderade, särskilt i utvecklade länder där det här mattillgången har varit mindre viktig, så det kulturella värdet av naturen har ofta visat sig vara det som människor uppskattar mest. En mera faktorer som gör det här komplext, ekosystem är lokala, liksom deras användning, vilket en tjänst värderas på en plats men är nödvändigtvis inte på en annan. Så det här bilden av vilket värde eller vilka ekosystemtjänster som uppskattas, så ser väldigt olika ut från plats till plats. Man behöver ha den här platskunskapen då också. Och hur bedömer man de här potentiella tjänsterna? Att om man ser ett område som skulle lämpa sig för till exempel turism, men man har ingen turism där för tillfället, hur ska man bedöma det i en bedömning eller en ekonomisk uträkning? Och när man pratar om ekosystemtjänster så kommer man ju snabbt in också på den här maktfrågan, att vem är det egentligen som har makten att definiera vad som är en tjänst, vem får vara med och bestämma och göra den här definitionen. Men ändå så finns det en stor potential med det här begreppet ekosystemtjänster. Och det här, det finns ett starkt motiv att det har tagits fram som jag har berättat om, och det finns ett starkt motiv att det kommer att användas också i framtiden. Ekosystemets nyttor har ofta varit någonting som förbises i samhällsbeslut. Att man det här direkta kopplingen till naturen och de biologiska processerna så har varit svårt att få med i beräkningen, till exempel i planeringsprocesser. Det är ju en tanke med ekosystemtjänstbegreppet också, att det ska möjliggöra att man får med det. Det är ett verktyg att ge de här nyttorna synlighet. Det kan ge en pedagogisk beskrivning av just det här sambandet mellan bruket av naturresurser och hur miljön påverkas av att det brukas. Och det kan också synliggöra nytta för samhället som helhet. Om man lyckas få en förteckning av de här tjänsterna och kan beskriva dem, hur de används och hur de uppskattas. Och det kan då också vara från det andra perspektivet ge acceptans för miljöåtgärder. Om det går att peka på att de här ekosystemtjänsterna är beroende av de här faktorerna, så kan det ge en acceptans för att vi behöver bevara det här, eller vi behöver åtgärda den här delen av ekosystemet. Men huvudfrågan här är att hur ska man navigera i den här komplexiteten? Det jag försökt beskriva nu, att det här problemet med ekosystemtjänst
begreppet är att det blir väldigt komplext. Och den frågan får nog lite lämna kvar här till det här slutet på den här föreläsningen. För nu ska jag gå över till det här landsbygden som lite får exemplifiera det här. Ekosystemtjänstbegreppet och hur det kan användas. Men jag ska börja nu att lite berätta om vad landsbygd är för någonting. Det kanske framstår som självklart, men jag tycker att man behöver göra det i alla fall. Den här kartan togs fram av miljöministeriet här i Finland. Den första togs fram 2013, tror jag, när det gjordes en uppdatering här för något år sedan. Och här har man försökt klassificera geografin helt enkelt från inre stadsområde till glesbygd. De här röda cirklarna och det som finns inom det, så det är de urbana områdena, stadsområdena. Och den som finns utanför är då klassificerat som landsbygd. Det här bruna är stadsnära landsbygd. Det här ljus beige är kärnlandsbygd och sen har vi glesbygden, det här gröna. Och det här har alltså gjorts helt man förbiser alla de här administrativa gränser. Det här går över kommungränser och så vidare. Så det här ska ge en bild på att hur ser bosättningen ut på riktigt. Och det här, jo, det finns, här ser man ju då att det finns olika typer av landsbygd. Det här är absolut ingen perfekt klassificering, men det ger en sån här riktgivande bild av att hur det ser ut. Vi har först den här stadsnära landsbygden, då det här bruna, som i mångt och mycket lever på de här centralorterna, de här pendlingsområden och så vidare. Och de mår relativt bra, de här områdena, just tack vare att det finns arbetsplatser och det finns service i centrum. Samtidigt är det här landsbygd som där mycket service faktiskt har försvunnit. Det har varit svårt att upprätthålla matbutiker till exempel när det finns stora köpcentra i närheten. Kärnlandsbygden då, å andra sidan, det är den landsbygd som har så långt till den centralorten att de behöver ha en hel del service själva. Vara lite självförsörjande både på arbetsplats och service. Och det här är också i stor utsträckning rätt välmående områden. Det minst välmående är de här gröna då, glesbygden som har långa avstånd till det här servicecentrumen. Ser man det här från klimatkrisperspektivet så kan vi konstatera att ett land som Finland är mest landsbygd. Och det här, som jag sa inledningsvis, maten produceras på landsbygden. Skogen som man pratar om, kolsänkor, det är stora landsbygdsområden och det är ofta glesbygdsområden det är frågan om där. Ja, så här, det här ska då vara den aktuella bilden, men landsbygden har ju också förändrats över tid. Om vi går tillbaks över 100 år i tiden så levde 90% av befolkningen på landsbygden i Finland. Finland var ett agrart land och de som levde på landsbygden levde på jorden. De var jordbrukare nästan uteslutande. Och då var också skillnaden mellan det rurala och det urbana tydlig. De som bodde i städerna levde inte på jordbruket på det sättet. Idag ser landsbygden helt annorlunda ut. Det är under 10% av befolkningen som lever av primärproduktion. På vissa ställen mycket under det här 10%. Och den förändring man kan se om vi ser på det här långa tidsperspektivet är att det urbana egentligen har vandrat ut på landsbygden. Det urbana kulturen, tänkesättet,
har kommit ut på landsbygden genom skolor och utbildning, genom massmedier och så vidare. Och det har varit en lång process över 100 år egentligen. Och det här har då lett till att vi ser allt mindre skillnad på staden och landsbygden. Till exempel om man ser på socioekonomiska faktorer. Det finns på många landsbygdsområden finns det högt utbildade, en hög andel högt utbildade. Det finns också sociala problem, men det finns också i det urbana. Och landsbygden har på många sätt knutits an till det urbana eller den globala världen så att säga genom först den här traditionella massmedien och sedan genom digitaliseringen. Man får den här samma direkta tillgång till trender och kunskap som man har i det här urbana området. Och en annan viktig faktor är det här att människor har blivit mycket mer mobila. Människor pendlar in till jobb. Man har fritidsboende, fritidssysselsättningar som kan vara ute i naturen och på landsbygden. Samtidigt som också det här landsbygdsbor kan fara in till stan för sånt. Och det har också blivit allt vanligare att man byter boplats i olika livskedjor. Att man växer upp på en plats och flyttar in till en stad när man börjar studera och sen när man bildar familj kanske man flyttar tillbaka eller till någon helt annanstans. Eller man byter jobb, yrkeskarriär och byter boplats vart efter. Sen har vi också nya trender som särskilt tänker på det här distansarbetet som har kommit in med coronan. Det möjliggör ju att jobba på var som helst så att säga. Vi har ju sett här i skärgården här att fritidsbostäder har blivit året runt bostäder helt plötsligt under coronan. En annan trend också är ju det här energiutvinning. Den hållbara energin från kanske framförallt vindkraft så produceras ju i landsbygdsområden och vi har också sett att industrin lite följer efter det här. Det ger helt nya det här mekanismer för hur utvecklingen kommer att se ut i framtiden och var människor bosätter sig och också i det här förlängningen hur landsbygden kan utvecklas. Här har jag tagit en bild av Googles karta. Jag tycker det är intressant att studera såna här kartor. Det här är då en del av Österbotten ska vi säga att Vasa har vi här. Och här ser man ju den här historien att de här ljusa områdena är de här jordbrukarområdena där det finns åkermark. Där då som sagt 90% levde för över 100 år sedan. Sen har vi också mycket skog kvar. Där det också finns bosättning. Men den stora delen av bosättningen på landsbygden så är ju på de här jordbruksområdena. Det är det som är boendemiljö i stor utsträckning. Sen tog jag en karta här från Österbottens förbund som ju sköter det här, den här landskapsplaneringen. Jag tyckte det var intressant att lyfta in det här att här har man gjort en kartläggning av kulturmiljöer som behöver bevaras i Österbotten och det är de här sträckade och rutiga områdena. Och det sammanfaller med det här gamla landsbygdsmiljöerna så att säga, det här jordbrukslandskapen, det anses som värdefulla för hela landskapet att det här bevaras som miljöer, som boendemiljöer och så vidare. Ja, jag har nu försökt teckna så här väldigt kort och hastigt en bild av att vad är landsbygd idag?
och det här, vilka faktorer är det som ger livsförutsättningarna för landsbygden? Och det finns ju de här helt basala faktorerna, att det ska finnas tillgång till mat, utbildning, fritid och nöjen, vacker boende, miljö, service, arbete. Och allt det här hänger samman med allt det här jag berättade om, att människor är mer mobila. Och vi får som nya trender hela tiden också med det här distansjobbet till exempel. Men om man tänker på vad de här faktorerna betyder, så det är ju detsamma i staden som på landet. Alla det här behövs, för det här är sånt som människor behöver. Däremot på landsbygden så är det här anknutna till naturen på ett helt annat sätt. Som fritid och nöjen, boendemiljö, arbete kan också vara knutna till naturen. Så naturen har en helt annan roll på landsbygden. Och därför är det då också viktigt hur naturen förvaltas, hur miljön förvaltas för de som bor på landsbygden. Det är som direkt anknuten till de här basala livsvillkoren och livsförutsättningarna. Samtidigt kan man säga det också angående den här geografin, att man pratar om avstånd på landsbygden, men det är också relativa i stor utsträckning. Det är alltid bra att ha service på nära håll, men det är skillnad på vilken service man har. Man är van med vilken service som ska finnas nära och vilken som ska vara längre bort. Så det är svårt att dra gränser där, att vad behövs och vad behövs inte. En tredje faktor jag skulle vilja lyfta fram här är de sociala sammanhangen, historia och kultur, som är också avgörande för samhällens livskraft och utveckling. Och då kommer jag att komma tillbaka till det här just ekosystemtjänster och hur man ska lösa det här problemet med den här komplexiteten som ekosystemtjänster innebär. Det finns ett begrepp som heter relational value som har börjat utvecklas inom det här ekosystemtjänstforskningsfältet. Och det är ett försök att överbrygga de här problemen, särskilt vad gäller de här kulturella tjänsterna, att de ska kunna beaktas på något sätt och tas med i beräkningen. Jag ska inte gå in så här specifikt på vad relational values, hur det definieras och vad det är för någonting, men i huvudsak kan man säga att det utgår från att naturen är en mötesplats för det biofysiska, det sociala och det kulturella. Och att den här nyttan som människan får från ekosystemtjänster beror på relationen mellan dessa faktorer, alltså en ömsesidig interaktion mellan naturen och miljön, geografiska aspekter och kulturella aktiviteter. Och det betyder att de ekosystemtjänster som människan drar nytta av så formas i stor utsträckning genom interaktionen mellan de här faktorerna. Jag har nu här tagit några bilder som exemplifierar det här. Det österbottniska och väldigt finska företeelser. Vi har den här stugkulturen, och kanske den här översta bilden ska framförallt visa på den här bastukulturen som finns i Finland, som där man ska ha en stuga vid en sjö och man ska ha en bastu. Den som alla vet en mycket viktig del av den finska kulturen, att det här finns kvar. Det beskriver en stor del av den här relationen till naturen. Och här kan man ju hitta en mängd ekosystemtjänster som är beroende av det här. Man ska ha den här sjön som är någorlunda bra skick så att man kan gå och doppa sig. Man vill ha den här lugna vackra skogen runt omkring. Man ska ha virket i bastun och så vidare. Den här nedre bilden är från den här
österbottniska traditionen att fira villaavslutning eller venetiaden som sker i slutet på augusti varje år, att man firar att det här sommarstugesäsongen är slut. Det är ett annat exempel på en sån här tradition som ligger mycket nära naturen, och den har utvecklats som i samspel med de här ekosystemtjänsterna. Det har formats det här tillsammans. Ja, så det här relational values beskriver det här. De aktiviteter i naturen som över tid har skapat lokala traditioner och till och med identiteter. Det tycker jag är viktigt att framhålla. Och såna är ofta helt centrala för lokala samhällen och deras uppehälle. Den här bilden är ett fiskarsamhälle. Ett traditionellt fiskarsamhälle med båthus och så vidare. Som idag har blivit attraktiva boendemiljöer. Det är trevliga ställen att bo på. Och det har ofta också blivit viktiga besöksmål. Så det finns ju också turistiska möjligheter här. Ja, så hur ska det här problemet lösas? För att förstå den upplevda nyttan så krävs en förståelse för de här faktorerna, de här sociala faktorerna jag har lyft fram här. Och de här faktorerna varierar från plats till plats. Därför behövs en förståelse, och man måste nå acceptans. Och det här kräver då att man har en direkt involvering av de som berörs, alltså de lokala samhällena. Och det är den här modellen som jag pratade om inledningsvis, som Kliva försöker ta fram för kommunikationen, att vi försöker hitta en modell för det här, att hur ska den här kommunikationen gå till, hur ska de här faktorerna få synlighet, och hur kan man hantera de här faktorerna, eller göra dem hanterliga, ska vi säga. Det här är en svår uppgift, och det här projektet når inget så här slutligt resultat. Vi kommer inte helt i mål, men vi försöker ta det här en bit på vägen i alla fall. Ja, så tack för mig. Om ni har några kommentarer och frågor så ställer jag gärna upp.